Hej där på andra sidan rutan. Jag hoppas att ni känner er laddade för en hel kväll med oss här på TV4. Långfilm blir klockan 9. Alec Baldwin spelar en före detta polishjälte som råkar ut för en rysansvärd historia. Den helt spännande Heaven's Prisoners visar vi alltså om ungefär 2 timmar. Och vill ni höja pulsen redan nu så ska ni helt klart följa med till Göteborg och Bingolotto. Hos Loket kommer det gå hett till ikväll, både vad gäller musik och spel.